Då börjar jag med dig, Stig Larsson, och säger välkommen hit. Jag sa inledningsvis prisad författare och poet. Du säger att det är svårt att vara författare i dagens samhälle. Alltså jag har ju då, var en av de sista som fick sån här statlig inkomstgaranti. Konstnärslöner som brukar kallas lite slarvigt. Ja. Och sen, jag fattar inte riktigt varför man tar bort det. Därför att, och sen är det dessutom så att har du då tjänat pengar, för mina inkomster går ju väldigt upp och ner. Mm. Alltså låt oss säga när jag regisserade August för tv och samtidigt gjorde den här internationella filmen Metropia, då tjänade jag 740 000. Mm. Nästa år tjänar jag 16 000 eller något sånt. Och det går ju så upp och ner så att, men då får jag skuld då plötsligt tillbaka till kammarkollegiet. Ja, men det är väl det att, och vi kan väl förklara det, att det här är ju en inkomstgaranti då som från staten, ja, som man får under det hela sitt... Liksom, jag får 7 000 nu. Ja. Jag fick 9 000 i förfjol och 0 kronor i fjol. Alltså det är väldigt lite pengar det handlar om. Och jag tycker då att det finns fler människor, även idrottsmän, som kanske inte tjänar så mycket pengar. Alltså nu får Ulf Andersson, den här schackspelaren, det var. Mm. Men alltså, låt oss säga Håkan Dahlby, han tjänar väl inte så mycket pengar på att skjuta. Men varför ska ni ha det? Varför ska just du till exempel ha det? Jag tänker, det är mycket varsel nu i dagarna. Kanske sitter folk som i varsel och tänker, varför ska Stig Larsson ha en lön från staten varje månad när inte jag har det? Okej, då kan jag förklara det så här. Det finns två bra skäl till att det finns överhuvudtaget konst och kultur. Det ena, det är att vissa författare och dramatiker gör att det samhälle de lever i blir lite bättre. Om man tar Martinas mamma Kristina Lund, så har hon säkert förbättrat livet i synnerhet för en del medelålders och äldre kvinnor. Det berikar för oss andra under lång tid. Ja, alltså hon har gjort att människor har lyckats bejaka sig själva på något sätt. Mm. Eller du kan ta exemplet Norén. Ingen vill väl vara med om en Norénkväll. Jag menar liksom, plötsligt känner man att det här funkar ju liksom inte riktigt. Alltså, det är samma sak med Bergman. Ja. Alltså konstnärer och författare och dramatiker sköter en civiliseringsprocess. Okej, ja. Det andra skälet, som är lite mer, kan man säga, flummigt, va? Det är att det finns de som gör någonting som inte har funnits tidigare. Alltså, och skulle vi ta bort det, då skulle vi känna att vi saknade det. Alltså, men kan ni inte göra det utan denna? Tänker, Fredrik Segerfeldt... Vi måste ju ändå överleva. Ja, du är ju självutnämnd stor kulturälskare, men anser att man får fixa det själv. Man får liksom bära sin egen kultur. Man ska inte ha betalt av staten för att... Så är det. Vad Stig egentligen säger är att Bengt hemma i Karlskrona som går upp klockan 6 på morgonen för att gå till varvet och arbeta ska gå upp en kvart tidigare och arbeta lite längre för att betala mer i skatt för att Stig ska sitta hemma på sin kammare och fila på sina epos. Det är en helt orimlig tanke. Om han ska betala för Stigs böcker, skriv då en bok som han vill köpa. Då blir det deckare. Du får börja deckare. Det där är så jävla patetiskt att säga så, att det Bengt ska vara tvungen att betala för att Stig sitter och filar på sina epos. Därför att så här är det med kultur. Till skillnad från ganska många andra verksamheter som människor tjänar väldigt mycket mer pengar på, som till exempel Nasdaq-börsen och sånt där. Att om Bengt eller jag, Martina Montelius, nu pratar jag inte om mig själv som yrkesperson utan som konsument av kultur. Om jag då ser en teaterföreställning eller läser en bok eller går in på ett museum, så vill ju jag, det är det som är paradoxen i ditt resonemang, för det jag vill ha är just det jag inte vill ha. Eller det jag inte hade kunnat föreställa mig. Det vill säga, jag vill inte gå in på ett museum och tänka, jag vill se en bild på Musse Pigg
och så får jag se en bild på Musse Pigg, utan jag vill vara med om typ någonting något som jag inte smalare, hade kunnat det här, föreställa mig. Det här är typiskt den här Stockholms finkulturelit överhetsliga. Det har ingenting med det att göra. Färdigt. Absolut. Du säger att folk vill bara ha Musse Pigg. Vad fan vet du? Jag sa inte att folk bara vill ha Musse Pigg. Jag sa inte det överhuvudtaget. Hur vet du att Bengt inte vet bäst själv vilken kultur han behöver? Nej, det var inte det jag sa. Nej, du använde en debattteknik som är nästan på gränsen till vad Per Ström blir utsatt för. Jag sa inte alls att Bengt ville ha Musse Pigg. Jag sa så här. Att i kultur, oavsett om det är Sex and the City eller om det är McDonald's. Ta McDonald's. McDonald's kan i så fall också vara finkultur. Därför att om jag går på McDonald's en vanlig vecka så vill jag ha quarter pounder cheese med mellankola. Men då och då så har McDonald's speciella kampanjer där de säger, de här 5 veckorna kör vi El Maco. Ja. Och då blir jag glad. Finns andra hamburgerkedjor? Därför att då blir jag förvånad. Ja, jag menar inte att McDonald's jag bara tar exempel här. Ja, jag fattar. Att även om man liksom konsumerar den bredaste kulturen. Grundkärnfrågan, Martina, är ändå så här, ska det betalas på skattepengar eller ska kultur bära sig själv? Att Stig, du har ju inte en teater. Ja. Och jag vet att du har sagt, du blev uppmärksam den här veckan, du skrivit upp ett brev till en politiker i Stockholm och sa att nu får jag ta barnbidraget och köpa saker till teatern. Men vad är fel i det då? Alltså jobba som vanfolk. Nej, men så här är det. Det gör vi redan. Det som anslagen till teater går till, det är samma sak som till exempel, det kommer från samma källa som Madeleine Sjöstedts lön eller Belindas lön, eftersom det här är en statlig tv-kanal. Mm. Det är absolut ingen som anser att man ska bränna ner SVT därför att Belinda inte själv har stått och snickrat ihop liksom studiegolvet här. Utan vi får bestämma oss i Sverige. Antingen så säger vi, kultur är viktigt. Då måste de som skapar kulturen äta. Fast eller också att han också vi, tycker att det är eller, jag så tycker så här, att det är det sista jag ska säga. Antingen bestämmer vi oss för att skattepengar är någonting som är viktigt som vi ska hushålla med. Mm. Då ska före detta kommunalpolitiker inte ha en halv miljon om året i pension. Jag lägger från mina manus på kulturen. Fredrik eller om Sara då gör vi en deal, ta bort politikerpensionen och inga subventioner till dig. Sälj teaterbiljetter. Det är inte subventioner till mig. Så det går runt. Det gör jag redan. Teaterföreställningar går redan runt. Du använder ju barnbidrag så du får inte pengar nog. Grejen är att subventionerna till teater går inte till att täcka upp för att teaterföreställningar inte går runt. Våra teaterföreställningar bygger på att de ska gå jämnt upp. Det har de gjort sedan 70-talet. Ja. Men vänta lite. Du är helt ute och komma in sig. Vänta lite. Du vet inte Cecilia Magnusson, välkommen hit. Sitter i kulturskottet. Det är roligt att kulturfrågan är så het. Det kan vi ändå börja med att konstatera. Absolut. Varför? Jag vet inte om tittarna förstår den här diskussionen. Ja, jag tror de tycker det är jättebra. Men eftersom Stig Larsson har hoppat på framförallt Moderaterna kring detta, så kanske man får en förklaring till det. Och då är det ju att kulturen är väldigt viktig för hela alliansregeringen. Mm. Och när det gäller den statliga inkomstpensionen så har ju Stig Larsson den garanterad livet ut. Just det, för han hann med innan ni tog bort det 2009. Ja, alliansen, vi har inte tagit bort den. För han och de 160 andra som har den får den livet ut. Jo, nej, men det sa det ju att inga fler ska få den. Så att han var ju sista kullen, nu är det stipendier. Det så här, att vi vill att kulturen ska vara större. Ja. Fler ska få möjlighet till detta. Ja. Och därför så har vi omvandlat de pengarna. De pengarna finns kvar i systemet och blir då istället stipendier, långtidsstipendier. Kan inte det vara bra då? Men stipendier, du kan ju söka dem. Vänta, göra, vi ska bara höra om stipendierna. Jo, men när det gäller inkomstpensionerna så är det ju väldigt viktigt att det har tillförts mera medel till dem. Stig, stipendierna då? Kan du inte söka ett sånt om du känner att du inte går runt? Men det intressanta det är med vilket patos. Det var ju ett av de första förslag som Moderaterna klubbade igenom när ni kom till makten. Och det är grejen, ni är på sandlådenivå. Ni inbillar er att de som håller på med kultur är liksom vänster på något sätt. Och så blir ni så här arga på dem och tänker, kultur, det ska vi minsann ta bort, för det är en massa så här vänstertyper. Fan, det är liksom, jag kanske var så när jag var 5 år. Inte det 57 för fan alltså. Men inte alls så, Stig Larsson. När det gäller konstnärsnämnden som har till uppgift att dels fördela de här stipendierna och också har fått ökade medel för att stödja, hjälpa, utreda hur man kan förbättra för konstnärer. Det har alliansregeringen gjort. Vi har
ökat arbetsmarknaden för konstnärer, kulturarbetare genom till exempel Skapande skola som inte bara är ett Stockholmsfenomen utan över hela landet. Stig, och det är inte bara författare. Ja, Stig, och dessutom... är inte bra. Ja, vänta lite, nu för nu blir det lite så här läsa upp hela partiprogrammet. Jag måste bara fråga, är det inte bra då? För då kan ju också fler söka. Ja. Eller hur, de här stipendierna? Ja, men alltså, för nu är det ju en liten klick som har de här, den här inkomstgarantin. Det kan jag väl verkligen hålla med om. Ja. Och jag tycker det är viktigt att de som är unga idag får möjlighet. Alltså man tar Martina. Mm. Alltså hon är då kanske vårt lands främsta unga dramatiker. Och att hon inte skulle få möjlighet att utveckla sig som dramatiker är alltså väldigt upprörande. I andra länder är man stolta över att man har alltså människor som producerar kultur, även om det inte når ut till hela folket. Men Martina, vad är det du skulle vilja se hända då? Vad ja, är det men så här, om jag ska försöka att ha ett lite lägre tonfall. Jag blir bara så provocerad av de här riktigt låga argumenten. Men det finns, vad jag menade var så här, att för det första att vi får bestämma oss för om vi tycker att skattemedel är viktiga och om vi tycker att kultur är viktigt. Men sen så vill jag också säga att jag begränsar mig inte till att tycka det här om kulturarbetare, utan jag tycker att det finns flera yrkesgrupper i samhället som är skattefinansierade när det gäller sina inkomster, som är undervärderade. Mm. Det är vi kulturarbetare, det är också lärare till exempel, och det är sjukvårdspersonal, poliser kanske. Det vill säga människor som gör väldigt, väldigt viktiga insatser för samhället, men som är ekonomiskt undervärderade. Ja. Och när man ska argumentera för en direktörslön till exempel, då säger man ju så här att ja, Gert måste ha så här hög lön därför att Gert har så oerhört stort ansvar i sitt arbete. Men det har ju vi också. Ja, så att man får välja om man tycker att det är så eller om man inte tycker. Nej. Men det du säger egentligen är att du ska bestämma vart vanligt folks pengar ska gå, så att du får på med din hobby. Hur kan du få det till det? Det är det du säger. Du vill att man ska ta folks pengar i skatt och sen ska du få de pengar så du får på med din fina teater. Nej, inte jag. Istället för att du får göra en teater som folk betalar frivilligt men som kära, konsumenter. Men kära du, vi har utsålt på Brunstad. Så det, ska vara, det är så det ska vara. Ändå, man... ändå räcker det inte. Varför ojer du då i Expressen? Därför om det att jag tycker att Madeleine Sjöstedt har en fruktansvärd kultursyn som bara handlar om kortsiktighet. Men man bara för det kan inte bli så då, som du säger, att det slutar med att till exempel Stig bara skriver deckare då. Jag stör med förtroende för människorna att alla bara köper deckare. Vi köper böcker så in i bomben. Ja, men tycker du inte att de 12 människor som... Jag kan inte göra det. Nej, okej. Okay. Ja. Det är många som vill in. Jag vill bara fråga, du ville komma in. Ja, jag undrar bara. Alltså, för det första så hade ju Sverige Nobelpristagare förra året. Fick han den här... Thomas Tranströmme. Precis. Mm. Och den andra frågan jag har, det är egentligen... Alltså, inte risken stor om man... Om man tar bort att svenska konstnärer flyttar utomlands och etablerar sin konst där istället. Det är liksom... Är ni rädda att de ska sticka? Som konstnär, som författare till exempel, tackar nej till detta. Ett väldigt känt exempel är Astrid Lindgren. Hon tackade nej, hon blev erbjuden detta. Men Tranströmer har väl den här inkomstgarantin? Tranströmer har det, jag har inte hela listan, det är så många namn i huvudet. Nej, jag tror att det är viktigare att öka förutsättningar för alla kulturarbetare att verka i Sverige. Mm. Inte vara beroende av en inkomstgaranti, utan att bättre förutsättningar att verka som konstnär. Men det här vårda sina genin då? För du säger ju det nu då, ja, men du är ett geni. Ja, ja, ja. Ja, aha, du tar tillbaka det nu? Nej. Ja, men det är lite Nej, men alltså, säg så här. Ja. Det är ju inte bara den här grejen. Vi tar dansare. Mm. Alltså... Det är på något underligt sätt, jag vet inte vad det beror på, men det verkar ha kommit in, och det var ju verkligen inte så tidigare med högern och Moderata samlingspartiet, när det var konservativt, när det fanns bildade människor i ledningen. Alltså då hade man ju ett kulturintresse. Nu så stryper man dansare som börjar när de är 7 år gamla och 5 timmar om dagen. De har plågat sin kropp. När de är 42 kan de inte dansa. Och de får inte då pensionera sig. Men att de har valt det jobbet då? Att man... Det är ju ett kall. Fredrik. Det är ju inte att säga vid 42. Ställ dig på ICA. Ställ dig på 7-Eleven. Kan du inte längre dansa för du är för gammal. Försörj dig själv på ett annat sätt. Stig Larsson, vi måste få en möjlighet för de duktiga
utövare av dans till exempel som du nämner, att de får en andra karriär i sitt liv. Mm. För de kan ju göra så mycket mer. Jag har väldigt goda exempel på karriärväxling från Göteborgsoperan. Ja, men... Så att det är det som vi måste inrikta oss på. Om, det handlar om 30-40 pers. Mm. Jag menar, what's the big deal? Alla är viktiga. Men det här med att ställa sig på 7-Eleven då? Ja, men naturligtvis kan man göra det. Det har jag gjort. Men just 7-Eleven. Men så här, måste jag säga en viktig sak. Om man ser det ur publikens perspektiv då. Man bestämmer sig för att Stig och jag, vi borde helt enkelt byta jobb. Okej då. Men man ser det ur publikens perspektiv. Då är det också så här att det är ganska svårt att upptäcka att man vill ha någonting som man inte känner till att det finns. Mm. Det vill säga, om jag bestämmer mig för att se en Hollywoodfilm så är det för att jag har sett den på affischen. Jag vet att den existerar. Mm. En diktsamling är svårare rent tekniskt att hitta. Så det kan ju hända att den som väljer Hollywoodfilmen, om den hade fått en diktsamling presenterad för sig på en lika stor tavla bredvid, då hade ju möjligheten funnits att välja den. Så det är inte självklart att just idén om kommersiell marknadsföring är precis samma sak som valfrihet. Och det kan ju också hända att en del saker syns mer och andra saker kanske syns mindre. Ja. Men finns det inte något också? Jag tänker för din teater och andra teater i Stockholm varje dag. Mm. Ja, men du vet ju, nu när vi gått igenom presidentvalet där det har stått i tidningen varenda dag att det är väldigt mycket kampanjpengar som avgör president. Vi vet ju alla att det handlar om pengar. Vad som når pengar. Ut och inte når ut. Det kan du ändå inte låtsas Men är kulturen till för dig och Stig eller för konsumenterna? Förstås för konsumenterna. Och om det är så att det är till för konsumenterna, varför får de inte bestämma själva? Mm. Det får de, man kan inte välja något som man inte vet. Jag måste bara gå tillbaka till Stig. Du har ju också sagt så att du tar hellre jobben då i slutändan på kyrkogården än att hora är ordet du använder i branschen. Jag kan inte skriva romaner som inte jag skulle själv läsa. Nej. Alltså det betraktar jag att hora med huvudet. Då horar jag hellre med kuken, men det kanske inte funkar längre. Nej, det är väldigt sant. Vanligt jobb är alltså att hora. Det är signifikativt för den här debatten. Att vanligt jobb, att sälja sina tjänster, är att hora. Det säger allt. Jag har funderat på att sälja hora på riktigt. Ja, nu är det slut för idag. Vi ses om en vecka eller på Twitter eller något. Hej då. Tack så hemskt mycket.